Fredrik Marcus, webbdesigner och historisk internetperson i Sverige. Ja. Du har ställts ut på Bäckmans slututställning. Ja. Du har aldrig gått där. Nej, jag var vaktmästare där. Så att det var på den tiden när man skulle gå där, och då var inte högskoleanslutna, tror jag, eller något sånt där, så det blev dyrt att gå där. Så då så sa min polare, de söker vaktmästare, så du kanske kan gå där. Och så gjorde jag liksom lite avtal, jag fick gå på lite lektioner hit och dit och så där. Och så efter ett par år så frågade jag då, är det okej att vara med på slututställningen där? Och då så sa de att ja, bara du gör något bra, sa de. Så då gjorde jag en elektronisk barnbok. Det här var ju före internet, det här var ju tidigt 90-tal, 90-92 och så där. Så då gjorde jag en elektronisk barnbok i HyperCard, som var liksom ett sånt multimediaprogram på den tiden. Så jag gjorde det med min polare som heter Lasse Blåsjö, som hade kopplat upp mig på nätet också en massa år tidigare. Det där var lite intressant. Så att liksom, då gjorde jag den där barnboken som var bilder på djur, och så kunde man trycka på mellanslagstangenten så kom man till nästa djur, och så var det outlinade bilder på djur då, och så kunde man trycka på någon knapp, och då gjorde de här djuren olika saker. Så korn sket, och det var en groda som käkade upp flugor som flög förbi och sådär. Som tokaboka lite? Eller? Ja, det var en tidig tokaboka, kan man säga. Och så sålde jag de där på disketter då till kindergarten i USA, för Apple hade sponsrat de här kindergarten i USA. Så jag kallade det Maxo, och så gjorde jag det. Och så hade jag hade gjort om hela mitt lilla vaktmästerirum som var otroligt litet. Det var bara någon kvadratmeter. Och jag hade fått sponsring om 10-gruppen på randiga tyger över hela. Och sen så hade jag en stor godisskål där jag bjöd alla barn på godis. Det var ju lite så här, jag tänkte inte på det, men jag tyckte det var lite kul att vara lite så där. Locka in folk med godis där, det var lite roligt. Men hur kommer det sig att... Var du vaktmästare? Jag var vaktmästare, men jag borrade hål, kommer jag ihåg, en gång i ett klassrum. Så att, jag liksom stod och tänkte på annat. Jag är lite tankspridd ibland, så jag tänkte på annat. Så jag borrade, så till slut så stod läraren och tittade ut genom det där hålet på andra sidan. Så där. Och så försökte de hetsa mig. Jag kommer ihåg första dagen jag jobbade där, så de hade en krokisal då, med nakenmodeller och sådär. Och då så tog de upp mig, och så skulle jag liksom fixa, så var den här kupévärmaren då, den var, låtsades som var trasig, och kupévärmaren stod precis och den värmde liksom upp då de här modellerna. Och så då blev jag, och då så sa de, ah, den är trasig, kan du? Så skulle jag bli stressad då att det var någon naken person som stod där och sådär. Så det var ganska kul miljö, väldigt kreativt och kul och så. Och det här var ju före internet, men datorerna började bli komma lite, så att man körde ju desktop publishing som det hette på den tiden. Liksom så att... Men hade du någon tanke då när du började som vaktmästare, liksom, hur ska du genomföra det här för att komma med på slututställningen? Nej, det hade jag inte. Nej, det var en slump. Och jag är lite sådär, jag jobbar så liksom. Jag tycker det är kul att det hände någonting, och så tog jag chansen. Jag tryckte upp trycksaker och fick sponsring. Som alla eleverna får ju sponsring då på sina grejer. Jag fick sponsring då av 10-gruppen och av någon numera av Liden myndighet som var någon sån där, som promotade musik och sådär. Så att jag lånade en Mac därifrån och sådär. Och så hade jag min Mac där, och så gjorde jag de där grejerna. Och så var det då så där, när slututställningen var klar, så alla kom ju in då, de här kända reklamgubbarna på den tiden. Det var den här gubben som hade gjort Postens logga var där inne, och de här från en byrå som heter FGH på den tiden, Tom Hedqvist som senare var rektor på, och även Björn Kusowski kom in, och de sa ju att det här är ju superbra och sådär, vilken byrå ska du börja på? Nej, jag börjar inte på någon byrå, jag är ju vaktmästare här och så. Så att det gjorde ju att man fick självförtroende, för det är alltid problemet när man är yngre, det är att man ska liksom få någon sorts... Hur gammal var du här ungefär? Ja, jag vet inte fan, jag har alltid varit lite för gammal hela tiden, men jag var väl, jag vet inte, 27 bastor eller sånt där kanske. Så 30 något. Men så att, och jag var lite så här överlevare på det. Ja. För innan hade du väl arbetsvägrat? Ja, inte arbetsvägrat, men jag sket i att jobba. Och på den tiden var det ju lite losare känsla i samhället liksom. Så att jag utnyttjade det och struntade och jobbade i 2 år, så att hemma och pulade. Jag hade lånat pengar av min morsa för att köpa en Mac då. Så då skulle jag köpa den där macken, och det var bland de första färgmackarna. Och min polare sa att det är helt onödigt att köpa en färgmack. Man har ingen som helst nytta av färgmonitor liksom. Och jag köpte den där ändå. Och så satt jag och pillade, tog skärmdumpar och rita och laddade ner program och mixade och uppkopplade med den där. Och fattade liksom, jag är gammal science fiction kille, så jag fattade direkt att liksom, det är så här det kommer bli liksom. Men den här uppkopplingen, kan du berätta lite om... Hur kom du in på internet? Ja, det var genom en kompis, han Lasse Blåsjö där, som då pluggade på universitetet. Pluggade en datalinje. Och då fick jag Maffe, tysk. Och då fick jag uppkoppling liksom genom honom. Så jag lånade hans liksom ID och lösenord och sådär. Så kunde jag logga in. Och det här var under arbetsvägarperioden? Precis, och det var väl där någonstans. Och jag var ju liksom... Och
det var så trista jobb där på Arbetsförmedlingen och jag klarade mig liksom. Jag bodde i någon hyresrätt med min tjej och hon gick på Konstfack och sådär. Det var ganska lugnt, eller min dåvarande tjej. Och så satt jag hemma och pulade med dem där och så gjorde jag, för att klara mig då, så gjorde jag så här tavlor i... gjorde tavlor och ställde ut. Och då gjorde jag dem i 3D-program. 3D var ju relativt nytt då. Och då var det ju ett företag som heter Pixar. Innan de började göra tecknad film och sådär gjorde de några programvaror som heter Pixar Typistry och Pixar Showplace. Och då jobbade jag med dem och körde i det. Och då gjorde jag utställningar med de här tavlorna som jag sålde svart på några gallerier inne i stan. Och sådär. Det räckte till hyra? Ja, det räckte för mig. Alltså, jag hade inga, så, jag har alltid varit... lite prylig sådär, men det är bara stereo och data och sen håller jag rätt ner cool med liksom. Så att vi höll oss flytande på det där. Så. Men sen, och så jobbar jag jobbar faktiskt extra, ska jag väl säga också, jobbar extra lite på bankgirocentralen. Alltså när man läser in såna här blanketter och så OCR-ar de dem i en stor maskin. Och så liksom så när man pröjsar räkningar, så på den tiden gick det till så. Och då så kom jag ihåg att jag hade jobbat här en dag och då var det någon som försökte göra en stöt mot bankgirocentralen. Och då blev jag haffad direkt för att de tyckte att jag var så jävla skum. Så då tog de med mig till Kungsholmen här borta. Och till polishuset då. Och så blev jag förhörd där. Och ganska länge, det var ganska tufft liksom. Och de gick igenom, kom ihåg, de gick igenom korridorer där det satt så här knarkar och skrek bara. Och för att de skulle skrämma mig, för de visste ju att jag var ostraffad tidigare. Och jag ser ju inte ut som världens jävla... Ja, jag är inte tatuerad topp till tå galen liksom. Eller nu är ju alla tatuerade topp till tå, du har ju gammal igen. Men liksom, för på min tid var det ju alla kåkfarare eller gamla sjömän liksom, när jag var yngre. Men liksom... Så att, och då försökte de skrämma mig och jag kom ihåg det, men fan, jag har inte gjort något. Och jag var helt cool, jag tyckte det var rätt kul. Det är studiebesök hos polisen, det är skitkul att se. Jag fick åka hiss och grejer upp och ner. Och så kom de in i ett rum och så var det en stor polistant som sa, får vi ta din hand? Och så tryckte de ner min hand och så fick jag lämna fingeravtryck. Och så satte de mig i en apparat, eller liksom på en stol, och så skulle jag sitta med en sån där, du vet, där det står personnummer och namn. Och så tryckte de på en knapp, så när de tog bilder med blixt på mig, och sen tryckte de på en knapp så hela stolen åkte så här, ding, så vart det så, och så åkte man tillbaka. Och då hörde jag mig själv liksom, eftersom jag är en jävligt snäll kille liksom, så hörde jag mig själv säga så här, men jag har inte gjort något liksom. Fan, nu är det inte kul längre. Men liksom, ja, men vad ville du jobba med vid den här tiden? Liksom? Nej, jag höll på med de där datorerna och mixtrade. Jag höll på, jag hade liksom, jag alltid haft någon sorts, tror jag, liksom, någon sorts, jag ska inte säga, jag tycker det är ruttet med att säga ord som kreativitet och sånt, men jag har alltid hittat på en massa prylar, spelat i band och juxat och mixat. Ett av, trodde jag, ett exempel, att skivlocken, det här var innan CD kom, att det skulle bli, alla har ju sån här lock på sin skivspelare som ligger över, eller då LP-skiva för yngre tittare här. och då tog jag och gjorde lackar där och gjorde en väg över, och så gräs var runt. Jag i Stockholm, jag säger gräs, sorry. Men och så sådär. Och så satt jag små träd och grejer på det där locket, så blev det liksom ett landskap. Det tänkte jag var en jävligt bra produkt, men det skete i sen. Och sen sålde jag de där tavlorna då, så det var det jag klarade mig på. Men sen var en polare som sa till mig att du kan ju fan inte sitta hemma och hålla på så här. Det här funkar inte. Det blir liksom, det blir ju någon sorts, man blir en sån här 1% när man vägrar vara med liksom i samhället. Men jag satt ju inte och knarkade på. Jag mixtrade med mina prylar och var pigg som fan och så. Men jag hade ju inte så jävla mycket stålar. Så då tog jag gjorde ett multimediaprogram till en läkare som jag känner. Som heter Novak. Jan Novak. Och han kom med en beställning. Han visste att vi hade gjort de här Hypercard-prylarna och sådär. Då gjorde jag ett program för honom. För han var en sån här läkare, axelkirurg och proffsig. Så att när folk liksom skulle rehabilitera sig då ska man göra vissa rörelser när man haft några problem. Så där. Och då tidigare så hade man en massa kladdiga stenciler och han stencilerade det. Så då gjorde vi en utskrift så att i Hypercard kunde man pussla ihop då. Det var ju flera hundra teckningar. Så kunde man pussla ihop det här till 15 olika stycken som man kunde pussla ihop och sen skriva ut. Och så fick de ett jättesnyggt litet kompendium med 3 teckningar på varje och en liten textbeskrivning. Och han var på laserskrivare. Ja, man skrev ut det. Ja, programmen installerade i hans dator. Ja. Sen kunde han skriva ut det på sin mottagning då på en laserskrivare. Men det var bara han som hade det. Det var bara han som hade det. Det hette Axelina, hette det. Och då så när jag sökte jobb sen då, när mina polare sa, du får ju skärpa dig för fan. Och då var det en kille som jobbade på VM-data. Och det här är efter Beckmans då? Det här är efter Beckmans, precis. Så det här Beckmans var kanske 90-92. Nu är det dags att skaffa jobb. Nu är vi framme vid 95, precis.
Så att, och då så började jag på, de var så osäkra så de ville inte anställa mig ens, för jag hade med min egen dator. Så att jag fick gå på underkonsultarvode och tjäna skitmycket stålar. Det fattade de aldrig, så de glömde det liksom. Men sen så blev jag anställd och då ville de ha tillbaka pengar, men det fick de inte. Och då så jobbade jag där. Och så där höll de på med multimedia. Man gjorde så här CD-ROM-skivor. Så här ska ni lära er Office-paketet, för det fanns då liksom. Och så satt de där, det var 12 tjejer tror jag som jobbade där. Och de var jättetrevliga. Och så satt de och gjorde de där CD-ROM-produktionerna som jag tyckte egentligen var rätt pisstrista liksom. Och så höll de på med det där och så var det så här, tryck på knappen för att gå vidare. Så här öppnar du Word. Och så var det så här, skapa nytt dokument. Det var sånt där liksom. Och då så satt jag. Och jag skulle, då gick jag på en kurs och skulle lära mig ett program som heter AuthorWare. Som är, AuthorWare är väl, det är liksom Director, det är en offspring till Macromedia hade då. Så det var liksom multimedia så, nu jävlar, kör vi. Och då, och det var ju liksom, jag hade en Compaq jag hade köpt igenom. Jag hade ju min Mac var hemma, men jag hade köpt, jag var ju på VM-data då. Ja, måste man, fast jag vägrade det. Jag hade en Mac på VM-data också, men jag hade en Compaq som spelmaskin hemma. Men det var ju CD-ROM då man skulle köra in och så. Här finns all världens information på den här CD-skivan med det. Och då... Och då satt jag på den där jävla kursen och då kom det in en snubbe som är lika gammal som jag är nu ungefär med hästsvans. Jag har inte skaffat hästsvans ens, det kommer jag aldrig göra. Det är ju bara Jocke Jardenberg som körde hästsvans ett tag, men han är ju skärpt sig nu och det är ju skönt. Så att vet du det, och då kom han in, han hette Lasse Hellqvist. Han var jävligt trevlig och rolig och hade också Mac-prylar och Newton och sådär. Jag hade tickat till med Newton och min chef. Och så då kommer han in och så bara, ja, det är en kund här som vill ha en hemsida. Är det någon som känner till någonting om det här? Och jag bara, ja, jag vet, det är GIFar och JPEGar. Jag har järnkoll liksom. Jag uppkopplade vilken hemma. Vilken koll hade du då på hemsidan? Ja, visst att det var GIFar och JPEGar, inte så mycket mer. Ja, du hade varit inne på internet. Ja, jag hade kört de browserna som fanns och så. Precis, jag fattade vad det var. Och jag som gammal science fiction kille har jag inga problem med. Var det så beama sig fram och tillbaka till jobbet eller liksom så. Så då tog jag, vet du det, och började liksom, så jag och en annan kille då, som dog i cancer faktiskt för några år sedan, som hette Gunnarsson, Dan Gunnarsson, som hette Dagun. Alla kallar varandra så här, ungefär som i lumpen så kallar man folk efternamn. På VM-data var ju så dumma huvud, så de hade inte liksom att de hette, man hette Fredrik.Markus att VM-data.se, utan man hette Frumar och sånt där. Helt galet. Det finns företag fortfarande som håller på med det där. Ja, det... oftast banker faktiskt som fortfarande är kvar i det där. Men liksom, så då, och då började vi. Men då hade du aldrig gjort hemsida egentligen? Aldrig gjort en hemsida. Sa jag ändå. Ja, för fan, det här jag kör. Det fanns ju ingen annan som kunde säga något mer än jag. För ingen annan hade varit inne på nätet heller. Nej, och alla andra tyckte så här, du kan inte göra på hemsida, man kan inte göra någonting. Det kunde inte göra jämfört med multimedia, kunde man inte göra. Multimedia var ju ungefär Director, man kunde göra det som att jobba i Flash liksom. Så att jag satt och då så satt jag liksom och kollade. Jag fattade ju distributionsformen direkt, att det här är ju mäktigt liksom. Så det var jag och en annan kille av alla jävla tusentals personer. Kommer du ihåg den liksom känslan? Så här, internet, det här kan bli något känslan? Ja, jag fattade det direkt. Det fattade jag första gången var uppkopplad också. Med bara en FTP, att man tog hem en bild från en browser i Japan. Det var så här långt före 95 då. Och kände bara, helvete liksom. Det här blir mäktigt. Ska jag be min son sänka lite? Han håller på att spränga hela jävla Vasastan. Men i alla fall, så att... Och jag kände det direkt, det är så här det kommer funka, självklart kommer det bli så här, och liksom den här distributionsformen rår man inte på, även om det var långsamt när man fick den första modemen, att de bara var nere på några båda, sen så kom de upp i 14.4 och man bara, nu behöver det inte bli snabbare, och sen fick man 28.8 och sen blev det snabbare och snabbare, sen fick jag nog 512 koppling från Tele2 och sådär, och när det blev kommersiellt, men det var, och när jag gjorde den där sidan, det var verkligen kul, jag scannade in grejer och extra, det var verkligen hemskt. Och det var för ASG som var ett transportföretag, tror jag uppköpte det av skänker kanske eller något sånt där. Och det här var liksom helt en grå bakgrund. Och ja, jag har bilder på det där. Du kan få se allting sen. De är grymma. Men det är ingen man söker jobb med idag. Jag hade små glasknappar som jag var så nöjd med. Jag hade gjort i glas liksom. Jag hade använt en plugin till Photoshop som heter Kais Power Tools. Så man kunde göra glasknappar och jag var så jävla nöjd med det där. Så jag hade frilagt dem. Det var jättemäckigt att frilägga. Så man frilade liksom så att den här färgen är transparent. Och så hade man en gammal kackig skugga och grejer. Och så skrev jag. Allt var nästan bilder på den här sidan. Det är vad man kallade reklambyråhemsida efter ett tag sedan. Alltså alla reklambyråer kunde inte koda. Så de tog bara och gjorde en bild. Och så gjorde de sådana här image maps. Så det var klassiskt. Så det var ASG. Och så fortsatte jag med Arla. Gjorde jag.
Och vi snackade med Arla och de var ju jävligt forward thinking och så, vad ska ni ut på nät och göra så där? Hur ska ni marknadsföra det här? Då sa de till dig, lugnare grabben, du vet mjölkpaketen på frukostbordet. Då kan du skriva www.arla.se. Så där var inte det något problem. Och sen så, men nu var du inne här. Ja, var inne i svängen. Du var webbdesigner. Du hade gjort en hemsida. Ja, du hade ingen annan. Nej, ingen annan. Vi var 12 pers där. Men och samtidigt fanns ju de här Spray och de andra. De hade ju startat också 95. Så ungefär där så... Liksom så. Och jag hajar ju att jag var en udda fågel på VM-data, men det är nästan enklare när man är lite udda fågel faktiskt på ett trist företag än om man är en udda fågel bland annat. Var det trist företag? Ja, det var inte, i grunden var det ju grymt trist alltså. Det var ju som ett jävla försäkringsbolag, men no offense alla försäkringsbolag, men det kändes ju inte som att liksom det var Sex Pistols repade i korridorerna precis. Men jag, hur var det för dig då? Jag tyckte de var trevliga och bra, man fick lön och grejer. Jag fick min första mobiltelefon där. Jag tyckte det var grymt. Jag hade en sån här Ericsson 338 med lucka. Man bara wow, det blir ju fan. Det här bestämda tider och sånt där. Ja, men det var inte så farligt. Jag vet inte det. Jag tror att de fattade att det var bra att låta mig vara som jag var. Liksom. Och jag var ingen superstjärna där. Jag jobbar med som alla de andra. Liksom. Jag är ingen superstjärna nu heller. Jag bara knegar på. Liksom. Men jag gjorde bättre grejer där än jag gjorde på Spray när jag började där. Men jag blev värvad sen efter ett par år då. Jag gjorde ju Astra och jag höll på med SVT. Vi gjorde Pelle Svanslös julkalender. Alltså på allt det här på VM-data. Jättekul grejer. Jag hade helt fria. Du utvecklade sig ganska snabbt då. Hur en hemsida skulle se ut. Kan du beskriva lite liksom vad som... Jag kommer ihåg att IDG då, som fortfarande finns faktiskt. De tog och mejlade mig och ville intervjua mig. Om jag trodde att man skulle standardisera hemsidorna. Så att liksom navigeringen skulle vara likadan överallt. Så att alla hittade. Och det var ju inte så jävla dum idé egentligen. Men samtidigt som formgivare så vill man göra som man vill och så. Men när jag började på VM-data hade man redan intranet där. Som de inte kallades. Det var innan intranet, själva buzzwordet, var uppfunnet. Men de hade ett internt nät. Som hette... Vad fan hette den? Hyllan tror jag den hette. Och så det var liksom organiserat som en hylla. I hyllan finns det saker. Alla håller på med metaforer och det är så jävla tönt. Men vad tänkte ni då när ni gjorde de här hemsidan? Som den första då? Det är bara att köra. Vad ska med? Vad ska finnas i menyn? Man kunde inte göra så jävla mycket. Om det inte hade funnits någon annan i gjort så måste man ju börja från början. Insäljet var så här, ni behöver en hemsida. Det finns en grej som heter internet. Nu kör vi. Och så liksom, okej. Okay. För att era konkurrenter har en hemsida. Titta där. Och så där. Så gjorde man. Och så gjorde man ju då. Och vad ska stå med? Välkommen till oss skrev man väldigt ofta. Och sen så är det så här, om oss. Det har man fortfarande kvar. Och sen så var det kanske vad man hade för produkter och kontakt. Och så var det lite börsinformation och sådär. Och vi finns här och här och här. Beroende på vad det var för företag såklart. Men mycket mer än så var det ju inte. Så man behövde ju inte. Det var inte någonting. Var de nöjda då? Ja, alla var ju nöjda. Det var ju nytt. Det var coolt liksom. Det var ju mäktigt. Och sen förstod alla att det skulle utvecklas. Men det tog lite längre tid. Hur utvecklades du då från det här? Så vad tänkte du här nästa? Ja, nu ska vi ha färg i bakgrundsbilden. Ja, rörliga GIF-animationer. Ja, man gjorde ju redan GIFar där. Men det var ju liksom, när man jobbade med det där. Och sen så efter några år så ringde man till kunden och sa, ni ska ha lite bredare sida. Ni ska vara 800x600, 640x480 som det var i början och sådär. Så gjorde vi 800 och sen ringde man någon på sig. Så där höll man på tror jag under egentligen 90-talet. Så mycket mer än så hände. Bankerna kom ut snabbt med tjänster. Men det var ju de första som kom ut med någonting som folk använde. Att nu kan du pröjsa räkningarna och du kan sitta klockan 11 på kvällen. Fy fan vad mäktigt. Och slå in de här OCR-numren som är 1000 miljoner långa och sådär. Det var ju det. Och sen har det inte hänt så mycket. Om du jämför ditt jobb då på 90-talet med liksom, ja, vanliga privatpersoner som satt och meckade med hemsidor. Var det ju stor skillnad? Eller var det... Oh, nej, det var det nog egentligen inte. Jag är ju egentligen då alltså, någon sorts grund lätt utbildad formgivare från början. Men nej, det var ingen större skillnad förutom att det var ett större sammanhang och att stora företag ringer ofta stora företag. De ringer inte till någon lirare på stan. Så där hade jag nytta av att jobba på VM-data. Plus att jag lärde mig den här konsultprylen. Jag kom ju liksom från vaktmästarbakgrund och vägra att jobba bakgrund och sådär. Jobba svart och sälja konstiga 3D-tavlor. Jag fick lära mig den här hårda liksom, konsultprylen. Man sitter ute hos kund och debiterar 1000 spänn i timmen och... Jag har alltid haft svårt med det med att tidrapportera och hålla och sköta det där. Inte för att jag är någon sorts rebell, utan för att jag har haft svårt med det. Jag tycker det är töntigt att vara rebella mot sådana grejer. Liksom, jag har ju respekt för alla mina polare som jag jobbar med. Det var jättemånga kreativa människor, både på VM-data och alla andra ställen. Däremot är det olika logger, olika hype så att säga. På Spray var det ju mycket liksom... Så jag blev i alla fall värvad till Spray 97-98 som senior AD då. Och det här är ju väldigt speciella år och ganska speciellt företagsspel. Ja.
under liksom riktiga IT-boomen. När man är ung så tycker man det är svinmäktigt att jobba. Jag ser samma grej, jag jobbar med Spotify nu ibland, vi har dem som kund. Och då ser man ju, det är samma grej där. Folk är stolta över att jobba där. Och de tycker det är coolt med Spotify och så. Man garvar ju lite åt det, men det är också, det är ju coolt. De håller på, de är världens största, bästa streamade företag som de byggt från scratch. Jag tycker det är svinmäktigt. Och då är vi så här, vi gör hemsidor och vi bara på Spray då, reklambyråerna Forsman och Bodenfors, man bara, Forsman och Bodenfors, det där är gammalt, håller ni på med en gammal trycksak, glöm det. Man kommer in på mötena med så här superego, men jag har alltid varit ganska trevlig och klarat mig bra på det. Jag hade polare som var mycket stödigare. För när jag började på Spray, då morsade de inte på mig, därför att jag kom från VM-data. Så de hejar inte på mig. Så men om du jämför med någonting annat då, om man inte liksom har den här bakgrunden, så hur var Spray kontra VM-data? Liksom? Ja, det var ju en helt annan grej. Det var ju det här liksom ytan liksom med skate och man gjorde som man ville och det fanns hur mycket pengar som helst. Man kunde åka taxi för 10 000 i månaden och man lajade. Det var som ett dagis för killar och så lajade man. Jag snackade så jävla mycket som ni märker. Jag snackade ju hela dagen och sen skulle jag gjort någonting. Då fick man sitta på kvällarna. Ja. Så att, det var inte så att man hade så jävla mycket att göra som alla snackade om. Så här, alla jobbar hela tiden och ligger i sina jävla dubbelsängar. Ja, men det är för att de har så jävla kul på jobbet så orkar de inte gå hem. Hur såg kontoret ut då? Nej, det var ju, jag började när de flyttade precis från sina första lokaler där, så flyttade jag in på Nybrogatan när man har tagit över. Det ligger väl typ något skattekontor där eller Statoil eller något piss där idag. Och men det var skitmäktigt och så. Och jag var med i någon legendariskt program där, Cyber, på, ja, som finns, det. Som ni borde lägga upp en egen länk. Det finns en egen tråd för den. Ja, och den är ganska rolig. Och där sitter jag och snackar just om det där. Jag redan, eftersom jag var äldre så hade jag lite mer perspektiv. Jag tror många av dem som var yngre tyckte att så här är det och så här kommer det vara i all evighet. Nu jävlar, kör vi dricker läsk och gör kacka hemsidor hela livet nu. Vad fan vad bra liksom. Och jag kände att det här är ju liksom, det håller inte riktigt. Jag såg ju på stålarna, vi fick inte in de pengarna vi behövde. Här var du 32 eller något sånt där? Ja, 35 kanske eller något sånt där. Och så, typ. Jag har lite dålig koll, men ungefär så. Och jag kommer ihåg att jag tog och jag löneförhandlade med min ålder. Jag tyckte det var så jävla roligt. Jag är jävligt svag för roliga skämt och så. Så att jag tyckte det var jävligt kul, för jag borde ha ungefär 35 000 i lön. Så jag sa det, jag ska ha lika mycket lön som jag är gammal. Och så körde jag det varje år, så jag fick, det var ju lite dumt kanske, men jag fick 1000 spänn mer varje år. Så där. Jag tyckte det var så jävla kul att säga sådär. Min chef då som heter Höken, han var skitrolig, han tyckte det där var, ja det är okej och sådär. Så det känns hårt just nu. Så jag körde. Vad fick de andra då? Jag vet fan vad de fick, det var ju individuell lönesättning liksom. Ja. Så att, och jag kan tyckte det var värt några tusenlappar för ett roligt skämt sådär. Men på den tiden var ju det var bra lön, vi var överbetalda. Jag jobbade utomlands också i, jag bodde i Amsterdam ett halvår med en annan kille som heter Korven. Det här var ju när Spray fanns. Ja, det var Spray, eller? Det var Spray och det var Razorfish också. Efter ett tag blev den delen som jag jobbade på Spray blev Razorfish, som var en amerikansk sån där byrå, ungefär som Spray. Fast det var konsultdelen på Spray som blev Razorfish. Och det var väl ungefär de som tjänade stålar. Den andra delen som höll på med Darling och Spray och alla de där. Det var jättekul människor. Jag är kompis med många av dem fortfarande. Men man tjänar ju inte några stora pengar. .se och sökmotorn. Ja, det hela det där gänget alltså. Och jag heter fm@spray.se. Så jag har alltid kört FM som sån här. Efter det var så många på Spray som hette Fredrik. Så då döpte de mig. Det var en kille som heter Orry. Han är vd på Acne nu någonstans. Och han kallade mig för FM då, tyckte han var kul. Och då så, när alla de här sociala medierna kom så körde jag in FM direkt. Så därför heter jag FM på Twitter och FM på Instagram också. Där. Facebook. På Facebook heter jag faktiskt Fredrik.Markus. Ah. Någon jävla måtta får det vara. Och de vill ju att man ska köra sitt riktiga namn. Så jag tror aldrig de promotade att folk skulle ha jiddra med andra namn. Jag blev utslängd från Facebook en gång. Och därför att jag sa att jag bodde i Vasastan. Jag bor i Vasastan i Stockholm. Det finns något som heter Vasastania i Ungern. Så där så ska jag tror att det blev de vajda som slängde ut mig. Men jag blev påkopplad igen till slut. Jo, de här åren på Spray. Ja. För att det kraschade ju också. Ja. Alltså, hur kunde du se det hända? Jag var lite äldre. Jag såg att det finns inga stålar. Liksom. Vi tjänar inga stål. Vi hade ganska lite att göra. Och det brukar i längden inte funka om man inte är statligt liksom verk som kan sitta och mäcka med någon, man gör någon utredning så är det 1000 år eller något. Men, och man såg det och det var ganska illa skött så att säga. Det var ganska snurrigt och rörigt och folk gjorde ändå så gott de kunde. Vi gjorde grymma grejer och det var jävligt kul och jag träffade de fantastiska människor. Men det var väldigt liksom riktningslöst. Man levde ju på förhoppningar på att det skulle
ta off. Och det som var felet var väl egentligen time to market. Alltså folk var inte beredda, e-handeln fanns inte där. Man var inte beredd att ta fram kreditkortet och köpa prylar än. Gemene man var inte det. Så det tog 10 år senare. Jag hade ett föredrag för Rikspolisstyrelsen och visade att man kunde köpa saker på nätet då. Och då var de nära att gå fram och arrestera mig, för de tyckte att jag var så slarvig med mitt kort. Liksom. Så att det var liksom, det var ju roligt, och jag köpte grejer. Jag var nere och höll föredrag för några jurister i Portugal och kopplade upp mig då. Det var ju när Napster var stort. Och så laddade jag ner så här. Nu laddade jag ner en ABBA-låt. Och de bara, det är olagligt, du får inte göra det. Nu laddade jag ner den här ABBA-låten. Kolla, så här funkar det. Det är så här det funkar. Hajar ni nu? Och de bara, är det inte svårare än så? Nej, det är inte svårare än så. Stod på en lyxhotell i Portugal. Så det var ju konstiga tider liksom. Jag flög över när jag jobbade med de här konstiga kunderna i USA. Så flög jag över i business class. Och så satt jag och kollade på den här Notting Hill, du vet. Och så var man förkyld och så drack man champagne. För man fick ju så här gratis. Så var man var ung och rätt risig. Jag kommer från en vaktmästare liksom bakgrund. Även om min farsa advokat. Du passade på. Jag var ingen kanske genuin Jerry Williams kille från början. Så. Men ändå, jag är liksom, har varit vaktis och sådär. Uppfödd i Årsta ändå. Så man, det var ju mäktigt. Man åkte så här, första klass. Och lyssnade på Notting, eller såg på Notting Hill och började gråta. Där. Så stod det någon gubbe med Marcus på, du vet, på när man landar. Och så åkte man in i en limousin ut till någon kund. Och så satt man och lyssnade på Fu Manchu i lurarna. Och så kom man in där och så gör man någon hemsida, sitter och ritar lite där, och det är jävligt konstigt. Och så kommer åt den här amerikanska kulturen också, där en chef sitter bakom när man ska, jag gick ju bara in till deras chef och sa, och kolla här. Och då så, sen när man träffar folk i kaffekön så sa de, det har aldrig, vi har jobbat här 30 år, det är aldrig någon som har gått in till chefen bara sagt och visat upp, för man måste ju begära liksom tillträde och boka tid 3 veckor innan och sådär. Och det visste inte jag liksom, så man bara gjorde det. Så att det var ju roligt att se, och jag var på kontoret där på i Soho där nere, där hade Razorfish stora kontor. Det var 2 sköna snubbar som hade det där, som heter Jeff Dutchess och Craig Kanarek. Och de var så lite, ser ut ungefär som dig, lite så här halv corporate så här. Men den ena killen hade grönt hår och så där. Hade någon frisör som var inne och mixtrade med hans hår varje dag och så där. Och då så kom han, kom in och meet my friend, och så gick jag in där och han hade någon skum snubbe som satt i någon soffa. Jag undrar, jag kände igen honom och så där. Och så morsade jag på honom och sen gick jag telefon. Just det, det var ju Michael Stipe från R.E.M. och så. För att liksom, det var sån jävla stor grej med nätet och stålar och så. Så att, och jag kommer ihåg när jag kom in på New York-kontoret så skrek en av de där coola killarna då. Och skrev, Frederick, are you trying to blend in? Och jag fattade inte, vadå blend? Jag försöker inte passa in. Och då hade jag ju en sån här munkjacka som stod New York på. Aha. Det är ju jävligt töntigt liksom. Men jag tog på mig det, jag hade ju det. Men det var ju i New York också som du... Du var ju i New York när det rasade också. Ja, just den dagen på börsen när det var så här. På morgonen är de här killarna värda 2 miljarder styck. De här Craig och Jeff. Och på eftermiddagen är de värda 1 miljard liksom. Det är rätt stor skillnad ändå. Från att man liksom så här, nu bygger en rymdstjärna som... Så. Men hur var den dagen? Det var ett spaceat. Det var när man kom ut så stod det så här, Porsche till sal och så. Folk fick ju, blev skrämda. Och på varje gubbe som tjänade 200 miljoner så var det någon som hade 1 miljon. Som blev värd 500 000. Och då är det är ju värre att bli av där, tror jag. I den inkomstklyftan. Från 1 miljon till 500 000. Man bara, wow, ny lägenhet. Och så man, hur var stämningen på hemmaplan då? Liksom? Här, det tog ett bra tag innan det slog på oss här. Och det är ju fortfarande så. När det händer någonting i USA så är det en sorts fördröjning. Och på den tiden så var inte internet så stort. Så att det blev också en fördröjning. En större fördröjning än vad det är nu. Ska jag säga. Och jag kände ju den där verkligen. Och när jag kom hem sen och vi blev inkallade på ett möte på Armémuseet. Och då sa alla, gud, nu har vi nog köpt ett nytt företag, vad kul. Och då kände jag, nu är det layoffs på gång. Och det var det. De la upp liksom overheadbilder, faktiskt rätt kul. För att vara webbföretag. Så de la upp overheadbilder med liksom folks namn på. Så förstod man, de här åker. Och jag åkte inte i första omgången. Men för jag var sån här kulturbärare, det blir man ofta lite rolig. Och så. Och inga laslistor eller så? Nej, man snackade inte mycket om det. Det var inga som var anslutna heller. Det var inga som var med. Vi hade en rolig kille som heter Thomas Kunambi som var med i facket. Och han var med i, vad heter de? Vad heter de där jävla syndikalisterna? Ja. Var med. Och han bråkade så de fick köpa ut honom. Så han tjänade en massa stålar på det där. Men alla de andra var ju blåsta då som inte var med i facket. Så. Och de kanske hade fått optioner och så som inte var så väldigt... Nej, jag längre. Köpte väl aktier för typ 250-300 000. De var värda 3 000 då när jag... Sådär. Men det många av mina polare som var kodare så där, de lyckades casha in i tid. Så många kodare som tjänar några miljoner på det där. Typ slapp köpa bostadsrätt. Eller ja, låna till bostadsrätt i alla fall. Men var det, hur gick snacket då om man cashade in? Det är väl också ett tecken på att man inte tror riktigt på...
Nej, jag var aldrig med i den där svängen, men det var en del som sålde och sådär, du gjorde det som de ville liksom. Det var många som blev rika på det där, eller några vart ju det. Och det, jag har inga synpunkter på det. Det är ju klart att det var synd om småspararna som blev blåsta och sådär, men jag menar, när det var vanliga kodarkillar så tyckte jag det var ganska kul. Jag vet att en kille som fick sina pengar, han skänkte bort sina. Det var ju lite legendariskt. En norrlänning såklart. Men sen var det andra som behöll pengarna och köpte en bostadsrätt för dem. Det tycker jag var jättebra att de gjorde. Hade du kontakt med som andra företag och framfab? Jag träffade Birgersson. Jag var nere och höll föredrag i Malmö och Birgersson ville anställa mig då efter jag höll ett föredrag. Och så det har alltid varit ganska, jag tycker det är kul att hålla föredrag. Och då var jag ute och kollade på hans, på framtidsfabriken då. Och var inne och sprang där och han sa, du får inte gå in och titta för det är hemliga grejer vi håller på med. Jag sprang in och då spelade alla Quake, kom jag ihåg. Så det var inte så jävla hemligt. Men de pajade ju sen. Det var det som var hemligt kanske. Ja, och sen så jobbade jag där och sen så var ju Razorfish. Och Razorfish var ju roligt så att säga. Vi var ju mycket i USA. Vi hade personalfest i Las Vegas. Så vi åkte med hela personalen och åkte till Las Vegas och hade personalfest. Och så bodde vi på Mandalay Bay Hotel. Och då var alla från alla kontor. Det var London-kontoret och det var Stockholmskontoret och så var det San Francisco-kontoret och folk tog överdos. Det var lite en annan kultur än jag var van vid. Sådär. Jag är vid Årsta, det var ju mer Kent och Stoffe-stylen där. Men här var ju kokain och prylar. Och så, och det, jag har alltid varit helt försiktig. Så det gick pengarna helt enkelt? Nej, men vet du, det var ju en annan festande, det var en annan nivå. Det är kul när man kommer utomlands. Det var kul att ha personalfest i Las Vegas. Och många sa till mig när jag gick från VM-data att det var så här, ja det är så otryggt, du kan inte gå till spray och så. Men det var ju svinkul. Jag menar, när VM-data sparkar folk, och sparkar de 5000 på en gång. Liksom. Så att det är ingenstans är tryggt. Så att, det var ju jätteroligt att jobba på spray. Man lärde sig skitmycket, både formmässigt och teknikmässigt. För det hände saker under de där åren, även om jag tyckte det hände så mycket som folk tror. Du har åkt hiss med Steve Jobs. Ja, det gjorde jag. När jag var på VM-data så fick jag dem att pröjsa att jag skulle åka ner till Macworld varje år. I 2 år i sträck i alla fall. Och det var 97, tror jag, 98. Och ena gången kom han, då var ju när Jill Amelio, det var deras värdelösa vd de någonsin haft, en tysk. Som stod och höll föredrag där och de har ju sådana här keynote varje år, det har de ju fortfarande fast de har flyttat tiderna lite nu, men då hette det Macworld, det var i januari varje år och så. Och då stod de och snackade om sina nya trista Mac-modell, de var verkligen dåligt då ett tag, operativsystemet var pissdåligt, det var innan OS X där. Och då så säger de, vi välkomnar upp en gammal vän på scenen som har gjort mycket för Apple och nu som kommer tillbaka och ska vara med i styrelsen. Och då dök Steve Jobs upp på scenen och folk applåderar som i livets ord i Uppsala, om de nu finns kvar. Och jubla i liksom, det var 20 minuter, jag hade med mig 2 tjejer från VM-data och de bara stod så här, vad är det här? Då fattade jag ingenting. Jag visste ju Steve Jobs, vad fan, jag tyckte han var tung som fan. Så det var ju coolast jag varit med om, tror jag. Och sen gick jag runt på Macworld, så åkte jag hiss och så upptäckte jag att det var så här konstig stämning i hissen och det kom in och livvakter och då stod han där, kom ihåg. Så jag åkte, det var inte så att jag sa till honom att du ska satsa på en liten musikspelare som inte iPod, det kommer rädda Apple några år. Det var inte riktigt jag som kom med det nu. Men liksom, jag åkte hiss med honom i alla fall. Och jag var där med Anders Frömblom, en gammal musiker som har gjort en låt som heter Det är inte snön som faller. Så vi åkte där och träffade konstiga typer. Du vet, i USA är en annan, det får man säga, man kan vara imponerad och sådär. Men det är ju, jag ska inte säga möjligheternas land, men jag träffade några killar som höll på med ett program som de hade snickrat på. Som var så bildbehandlingsprogram. Och de hade inga pengar, jag bjöd dem på en check och sådär. Och sen året efter när jag kom, då hade Macromedia då, som de hette, köpt deras program för 800 miljoner. Så som vi bjuder tillbaka nu och sådär. Så det är ju liksom en annan, det var kul. Och jag var när de släppte Flash till exempel, Macromedia köpte Flash då, det hette Future Wave Splash. Och så tog de och gjorde om det och så döpte det till Flash istället och skickade ut det istället för Splash och så. När slutade du på Spray? Jag slutade väl 97-98. Spray slutade jag på. Spray blev Razorfish. Så det har varit bara som en så här, ena dagen är man på Spray, nästa på Razor. Jag gjorde ju samma saker. Så att jag jobbade på Razorfish från kanske väldigt snabbt. Det var 98 så var det väl Razorfish. Så där jobbade jag 99, 2000 och så tror jag till 2001. Och där tror jag och jag bytte. Men det var ju vansinnigt kul. Så Razorfish, vi åkte över till, vi hade den sista personalfesten innan allt braka hade vi i Jalta. Vi chartrade ett helt eget flygplan och flög till Jalta. Det var ju där man hade nedrustningskonferens med, eller med liksom Stalin och Hitler och hela det gänget. Eller hur fan det var, jag kommer inte alls ihåg riktigt. Men där var vi. Och så det var ju himla konstigt. Man fick skicka över folk som mutade flygplatspersonalen för att vi fick landa och sådär. Så det var väldigt skum stämning. Liksom. Du sa att så här, på 90-talet då gör man bara hemsidor. Ja. Men vad hände sen då? Med webbdesignandet?
det gick rätt långsamt. Jag tyckte en bra bit in på 2000-talet så gjordes det inte några större mäktiga tjänster. Men det är från kanske 2004-2005 så börjar man göra mera tjänster. Så att säga att man ser att det finns en, kanske någon sorts organisation som sitter och gör någonting och så lägger vi ut det på nätet. Precis som man gjorde egentligen med bankerna. Att man lyfter ut det från banken och så gör man själv jobbet. Och det gjorde man. Så att, visst har vi gjort, nu börjar det bli, både OE-handeln liksom var ju någonting som alla hoppades på oss. Och den börjar ju liksom braka igång någonstans sent, jag vet inte, men det kom ju liksom med Amazon och allt det där. Så nu har ju alla, nu köper man bara någon plugin och så gör man en hemsida, så man bygger inte själv. Så att det och hela WordPress-prylen som kom och sådär, att folk kunde börja göra saker själv, den här punkattityden, det gillar jag. Jag är ju gammal punkare och bara lirar så. Hur har ditt jobb förändrats? Det har blivit seriösare egentligen och det har blivit mycket, mycket, mycket mer konkurrens så att säga. Det gäller att göra bra grejer nu. Så. Och i och med det här responsiva, att saker ska funka i alltså mobilrevolutionen, så funkar det inte längre att sitta och göra halvbra hemsidor som bara funkar så. Utan det här responsiva gör att det har blivit mycket mer komplext jobb så att säga egentligen. Och också mycket roligare egentligen. Berätta om hur du jobbar idag liksom, på Creuna. Ja, vi jobbar ju, om man tar något exempel, vi jobbar med till exempel Stockholms stad en del. Så att då gör vi ju grejer dit och det är ju ofta olika moduler. Nu sitter vi och håller på med en grej för skolorna och sådär. Så man sitter och gör, det är ju nästan bara tjänster vi gör liksom så. Och vi gjorde en grej för till exempel någon borrhål. Det var tidigare så fick man skriva in så här, när man ville ha bergvärme på sin tomt. Och nu gör vi det, då är det en tjänst, man bara går in på så kan man se vinklar och säga om allt. Så man gör egentligen allting själv och så skickar man in och så går det snabbt. Och det är ju inte så märkvärdiga grejer. Vi har jobbat med olika banker, eller en bank i alla fall, som vi har gjort mycket. Vi har gjort EFN till exempel, alltså deras webb-tv. Ekonominyheter. Ja, ekonominyheter och så. Så att det finns jätteschyssta, vi gör grejer hela tiden, jobbar med apoteks. Men kan man säga att du jobbar som webbdesigner? Inte längre, nej. Jag skiter i att göra själva, dra själva sträckan. Ritar du någonting nu? Ja, jag slutade med det för ett par år sedan. Så nu liksom försöker jag bara vara med på idéstadiet och se vad man kan göra som blir annorlunda. Liksom, och försöka liksom hjälpa till och få någon idéhöjd i grejerna. Och liksom också sälja in saker, men också se till att det håller en viss. Electrolux kom ut nu precis, då har vi varit med och gjort den. Och då är det ganska stora företag att jobba med, så att det blir mer komplexa liksom, organisationer. Man måste fatta hur det funkar mer. Och så måste man vara uthålligare. Jobbar man med en stor bank, då måste du ju vara liksom, du måste ju orka med dem. Och hur de är. För det är ju, alla vet ju att digitaliseringen slår ju hårt och liksom kommer att förändra rätt mycket. Jag tror att det hände inte så mycket fram till en bit in på 2000-talet. Nu går det mycket snabbare och jag tror nästa steg är när det kommer invisible services och så, alltså när man snackar om robotar, så är man ganska trött på att höra webbsnubbar som snackar om robotar. Man går på webbdagarna så står någon snubbe och snackar om robotar. Vadå? Du jobbar ju inte med det. Du har ju bara läst en artikel i Wired eller sett lite science fiction. Det vill inte jag lyssna på. Men däremot så det som jag tror, och det är klart att det kommer robotar som går runt så här, men liksom på varje sån robot som går så här så kommer det vara en osynlig tjänst som bara ligger i molnet någonstans och gör saker. Så varför ska jag sitta och betala? Så webbdesignen försvinner helt då? Till mångt och mycket sättet. Tror jag att det kommer att bli så. Jag tror att det kommer inte vara så mycket att man pillar i någon interface och kryssar och skriver in OCR-nummer om man tänker sig en banktjänst. Utan banken säger till en istället, vill du betala räkningarna som du gjorde förra månaden? Och så har det kommit tre nya som heter så här och så här. Så här. Godkänner du det? Ja, säger jag. Så är det klart. Och sen sitter jag och gör något annat. Latchar med barnen eller åker långvård eller vad fan man håller på med. Det står om dig när man titta på det, föreläsningshemsidor och sådär, att din drivkraft är att inte göra likadant. Ja. Kan du berätta om det? Ja, jag försöker faktiskt titta på grejer. Man brukar säga när det gäller musikmässigt att alla ackord är redan tagna. Så att AC/DC och Ramones och sådana får inte fortsätta. Men jag menar, det är ju bara att slå dem på ett annat sätt. Och jag tror att det där gäller, liksom, om man tänker sig att man frågar några bra webbyråer idag, skulle ni kunna göra vår hemsida, så kommer det att se rätt bra ut allihop. De kommer vara responsiva, det man kommer hitta, det kommer vara snyggt och det kommer vara bra tillgänglighet, man kan läsa och sådär. Men vad fan kan man göra mer då? Där försöker jag vara. Vad kan man göra till? Liksom? Hur gör du det? Liksom? Det är ju alltid, jag har jobbat med det här så länge, så att jag förhoppningsvis, så, och det är kanske inte jag som kommer med det, men då kanske någon annan kommer med det, men jag lyssnade. Så här, fan, det där var ju bra sagt. Så, det där ska vi köra på, vad kul. Eller har vi provat det här? Är det någon som har sett det här? Vad kan det vara för något? Och ibland kanske man faktiskt också beställer sig för att det inte ska vara så.
Att det ska vara helt plain. Det ska inte vara något konstigt alls. Det är också liksom att man har en linje, man har en idé med det man gör. Jag kräver i alla fall att man så här, vi kom fram till att det skulle vara så här. Det ska vara helt vanligt. Det ska stå ert företags logga uppe till vänster hörnet, sen ska det vara en balk här. Och då är det i alla fall att någon tycker att det ska vara så. Ja. Men vad kan det vara som du gör som är differentierande, ja, då, eller så exempel på något kul. Vi skulle säga vi gjorde ett intranät till ett företag som streamar musik. Och då så var vi där och pitchade och då tyckte jag att de skulle ha en panikknapp. För att ifall då till exempel att don't panic står på den där knappen. Och att om till exempel då Apple släpper sin strömmande musiktjänst och de får panik, då skulle de kunna trycka på den där knappen så kommer de bli glada. Och då spelades Benny Hill. Du vet den där. Och då blir de glada. Nu är det ju ganska rolig sån. Men ibland kan det ju faktiskt vara någon riktigt, riktigt, riktigt smart grej. Så. Och sen så försöka driva liksom att man har en ambitionsnivå med allt man gör som är så här, om vi håller på 2 dagar till, blir det bättre då? Ja, men då gör vi det. Liksom, så att, och det kan vara de små detaljerna vi gjort. Till Stockholm SE nu har vi gjort en grej som inte har kommit ut än, men det är bara som det finns egentligen på Medium kanske, den sidan, där det står så här lång tid tar artikeln att läsa. Det är jävligt schysst. Tar den 7 minuter eller tar den 2 minuter? Ja, jag hinner läsa den, jag hinner inte. Och sen när man börjar läsa så är det en liten progressbar som åker så här som man ser. Så. Och det är bara små saker som gör att användarupplevelsen känns wow, vad häftigt liksom. För du är ju ganska gammal i gamet. Du sa att du var 10 år äldre när alla jobbade på Spray och så. Ja. Hur har du gjort för att inte sluta utvecklas? Ja, det där tror jag är men det är mer när man träffar folk. Du vet, man träffar folk som är de är så här 40 och så säger de så här, du vet, det finns ingen bra musik som gjorts efter 1987. Säger de. Och då är det ju så att det är ju bara de som inte orkar ta in det, därför deras hårddisk är full, eller de har satt sina preferenser redan, så att säga. Men då kan man ju slänga preferenserna och liksom så här, och jag menar inte att desperat, såhär, jag är ung, kolla, jag åker longboard och jag lyssnar på en massa konstig musik som ingen lyssnar på, så här, jag försöker vara svår, så inte det, men att man inte är så jävla orolig och att man liksom tar in nya grejer, för det görs ju, man kan, om man håller på med musik så kan man säga så här, jag lyssnar bara på AC/DC. Och det kan man komma undan med. Det är ju inte så jävla kul kanske, men det är så. Även om de inte finns på Spotify så får man väl ladda ner dem då. Men håller man på med webb, om man råkar ut för någon olycka, blir påkörd och blir nedfryst ett tag och sen tinar de upp igen, då är man ju helt lost efter ett par år liksom. Och redan efter ett halvår. Jag menar, när vi började jobba med responsiv webb, var jag tidiga med det och snackade med kunderna, då sa våra kunder att nej, responsiv webb, du vet, det är så här, det är bara en trend, det kommer inte vara så här. Ja, och så nu då, det är så här, ja, då kallas det hygienfaktor helt plötsligt ett par år senare. Så att det liksom gäller ju att hänga med svängarna liksom. Och vad är då nästa? Jag kommer ihåg att jag satt på ett plan med någon utvecklare för en massa år sedan, det var i början av 2000-talet. Så frågade jag honom så här, du som är så jävla smart, vad är det för buzzwords jag ska lära mig nu? För jag hatar buzzwords egentligen, men vad är det, säg något som kommer? Då sa han, cloud. Och när var det här? Det var 2001 eller 2002 eller sådär. Alltså cloud. Ja, och jag kommer ihåg att jag satt bredvid honom. Vad heter han? Loa Falkman. Ja, kommer du ihåg Loa Falkman? Ja, det är med ICA-reklamen också. Ja, just det är den nya Steve Jobs, ja, tänkte jag säga. Men i alla fall, jag satt bredvid honom och hans familj. De hade ju varit på någon konsert eller så utomlands. Så det var 2000 kanske. Och då, det var innan iPoden hade kommit. Och jag hade en MP3-spelare, för det fanns MP3-spelare som var rätt bra innan iPoden kom, även om de liksom så. Och då satt jag bredvid honom och då hade jag en sån här Rio, heter den. Och så visade jag honom, kolla här. Rio. Kan spela här. Uh-huh. Och så tog jag upp det där kortet på 64 megabyte liksom, kolla här. Här kan man ha musik och dels trådlöst och så här bra batteritid och det. Och han var helt så här, wow, liksom, vad mäktigt. Och sen kom iPoden där. Så att, men du har ju lite egna projekt också. Ja. Till exempel den här dagens outfit. Ja. Varför började du med det? Du kan berätta vad det är för något också. Jag har en styvdotter som är fotomodell som bor i Los Angeles. Och när hon flyttade till USA så hade hon under mig följare på Instagram. Och jag har 2500 nu ungefär. Och hon hade det så här, ja, hon var precis i kappen nästan. Och nu har hon ju då 12 000. Och då jag tänkte då att så här, jag ska börja lägga ut bilder då på mig själv. Bara för att det är kul, för att jag tror inte det är så stor konkurrens bland snubbar i 47-årsåldern som modebloggar liksom. Så att då började jag lägga ut det där. Så tröttnar man ju blixtsnabbt på att se sig själv när man bara står så här, här har jag. Och jag har en regel att det ska vara efter innan 24 varje kväll. Så jag, en ny varje dygn då liksom. Men du kan väl hämta någon av dem där? Ja, jag kan ha. Visa hur de kan se ut. Ja, här är jag.
Där min hund är med, han som skällde för. Muffe var det? Maffe. Så där igen, ja. Dagens outfit. Och då är det ju mer en rolig idé. Det handlar inte så mycket om mig här, det handlar om min hund egentligen. Jag har haft utställningar med de här. Men säljer dem också? Jag säljer dem. Jag ger ut en... Det kommer en... Vi ska se om jag har någon annan rolig... Här är en fin också. Hej, fantastiskt. Så. Och, men det är mycket jobb bakom det här. Nej, det får inte ta mer än typ 20 minuter per dag ungefär. För annars tar min fru och skiljer sig. För hon tycker det är skittrist och min son menar, ja, på att varje jag, dag hela hans liv är förstört för det där. Så jag gör en bild per dag och det där gjorde jag. Och så jag började med det och sen så började det bli lite roligt liksom. Och ibland får jag till det. Man orkar inte varje dag göra någon rolig. Men, så att då är liksom jag har blivit särskilt, jag har blivit sponsrad. Jag är sponsrad av Örjan Andersson. Kan visa här. Yeah. Sponsrad. Nej, det sitter nog jävla mick där. Men i alla fall sponsrad av Örjan Andersson. På jeans och så. Jeanskungen, så jag lärt känna honom. Han är jävligt trevlig. Och köpa alla jeansen förstås. Och så vet du, och så liksom, ja, det ledde till någonting. Och jag träffade folk och jag är ute och håller föredrag. Och jag har haft två utställningar på Judiska museet. Och så har jag varit på Örjan Anderssons butik och haft utställning. Och så det är kul liksom. Det händer saker. Ja, igår gjorde jag en switcheroo. Att det är när man byter kläder med någon. Ja. Så jag byter kläder med en tjej i det här fallet. Och då tar jag den smalaste, minsta tjejen på jobbet. Så att det blir lite så här roligt liksom. Att jag blir... Så här, att det är lite distar liksom. Jag gillar en distar. När jag jobbar med design också så jobbar jag ofta så att jag försöker lämna lite hela tiden. Så att det kan hända någonting den sista procenten. Så att, säga. Så att det kan hända någonting man inte hade tänkt på. Försöker man kontrollera allt för mycket så kan det bli för kontrollerat. Och det här är ett sätt att... Jag har ju ångest att få ur de där jävla bilderna ur mig varje dag. Så att det är liksom... Ibland händer det någonting. Och jag försöker alltid vara liksom... Som igår dog Kristoffer Lee till exempel. Då tar jag och gör en... Och photoshoppar in mig själv och med skägg och glasögon på honom och sådär. Men det är ju ganska sopigt photoshoppat ofta för jag bara har 20 minuter på mig liksom. Så att, eller ja, det är kort tid i alla fall. Jag listar några andra projekt där. Antirasistprojektet. Ja, det var ju också, det var innan valet precis. Så kände man med det här MSD. Jag har det som titel. Så jag brukar skriva att det är CD, AD, 2D, 3D, / och liksom inte HD, inte VD, inte SD brukar jag skriva. Men, och då innan valet där så kände man att folk var ganska oroliga för att fanns en oro. Min farfar var ju, han bodde i Tyskland och var jude och han läste Mein Kampf och förstod att det är dags att dra liksom. Så han stack. Mm. Och så därför så tyckte jag att i deras kampanj, tyvärr var de ganska duktiga tyckte jag på sin. De hade en intern byrå tror jag. Alla försökte reda på vilken byrå det är som gjort de där grejerna, men det har man inte fått reda på. Det är en intern byrå. Verkar det som. Men de gjorde ganska tydliga grejer med någon sorts skrev med rosa och blått och så. De tyckte sig lite trevliga ut sådär. Och då kom jag ihåg att jag åkte buss med en taxichaufför som var från Somalia eller något sånt där. Och då så pekade jag på den där liksom, på en baksida på en buss där det står att flyktingarna ska inte komma, de ska inte komma här, de ska vara där. Eller det var någonting med här och där och sådär. Och det var liksom att de skulle hålla sig där nere och så skulle man skicka ner hjälp. Man ska hjälpa dem på plats. De ska inte komma till Sverige, var själva liksom andemeningen i det här. Och då tyckte jag, det var ju, om man hade tänkt min farfar, det var inte lego att skicka ner liksom en termos med kaffe eller en liten tält till honom. Så det där funkar ju i vissa konflikter, att klart de ska få hjälp på plats för att de har en naturkatastrof eller så sällt. Men i vissa lägen när IS kommer brakande eller liksom junter i Chile och skit, då är det bara att sticka. Och då ska vi vara där och ta emot dem som medmänniskor. Man hjälper någon som ramlar på gatan, man hjälper någon som har råkat ut för något. Så därför så tänkte jag sådär, om min farfar hade stannat där, då hade inte jag funnits här. Och då gjorde jag den kampanjen och la ut en bild på lördagen tror jag, innan valet var det faktiskt. Det var 2 veckor innan valet. Och då så fick jag så extrem spridning. Jag kände Malena Ernman, så hon spred den där. Hon fick jättemycket, liksom, många likes på det där. Och så började kompisar höra av sig och andra, liksom, så, och folk jag inte känner överhuvudtaget, som jag gjorde de där bilderna till då. Om min familj hade stannat där, och min pappa hade stannat där, farfar och sådär. Det är olika flyktingströmmar då, i Chile, Argentina, whatever liksom. Och det jag gjorde de där och så satt jag att det här funkar inte. Så på måndagsmöte, på måndag på Kruna då när jag var, då sa jag så här, är det någon som vill hjälpa mig att göra en webbsida där man kan lägga upp egen bild och skriva en egen sån där liksom. Så. Och då var det ju 4 killar som hjälpte mig med det där. Frank och Johan och Sebbe och Isak heter de. Och grymma. Och de satt på lunchrasterna på kvällarna och gjorde det där. Och så på torsdagen var vi klara med den där sajten och då
så satte vi, kopplade vi på Google Analytics och så tog jag och skickade ut det där, den där länken på alla de där som hade gjort, la in det på alla de där som hade gjort de här bilderna innan. Och då pang var det så, det var 15-16 000 pers på kvällen då, och det var 500 samtidigt inloggade och det var ett jävla tryck. Så, och det blev bland de 5-6 största Facebook-kampanjerna förra året. Det här är ju ett exempel på så här olika projekt du har gjort som kanske inte, man tjänar inga pengar på det. Och det, styrs hela tiden av bara slumpen, att man ser någonting. Inte att här med nu måste jag tjäna pengar. Pajarna kan du ju berätta om också. Ja, flera år innan, min son är 13 nu, men när han var 6 så kom han hem från Aquaria på Djurgården. Och så sa han så här att han hade gått runt med någon skolklass där och de hade berättat att hajarna blev av med fenorna och så slänger man dem levande tillbaka i vattnet. Och det här tyckte han var helt förjävligt. Och eftersom han är min son så sa han, vi ska göra en hemsida. Och den ska vara på kinesiska, svenska och engelska. Och det ska vara en stor logga och en stor haj. Det var hans liksom, det var min brief jag fick. Och då istället för att säga så här, rita någon teckning, sätter vi upp i kylskåpet. Så gjorde jag en sajt, fixade en kines som hette Jannan Li som översatte. Och så fixade vi till texterna lite och sådär. Och så tog vi en bild på honom och så la vi upp det där. Och det blev också så här jättestort. Och då ringde jag till en PR-byrå och sa, min son heter Marcus. Marcus, han har skitlångt hår och gjort en sida av Rädda hajarna. Det här är ju bra, fattar ni? Så då... Så körde de ut en pressrelease på det där och så kom han med på TV4 och satt i direktsändningen och så var det alla tidningar var med och så blev han vald till månaden stockholmare och sådär. Så det var jävligt kul. Så, men efter, jag skulle säga det, efter vi jobbade, efter Razorfish där, det var där var ju IT-bubblan, om man ska gå tillbaka till. Ja, just det. Så då var IT-bubblan som mest och då bad jag och då slutade jag och började på ett litet ställe som heter Houdini. Man kan säga resten av Houdini heter väl Perfect Fools idag tror jag. Nu är vi tillbaka i 2002. Nu snackar vi 2002 och då föddes min son också och då det gick så jävla dåligt på Houdini efter ett tag också så då bad jag få sparken för när det är valår då brukar man få starta eget bidrag för att man då vill den sittande regeringen hålla nere arbetslöshetssiffrorna så är det lättare att få starta eget bidrag. Och det visste jag som smart halvjude. Så då så tog jag och startade det. Och det gick bra från sekund ett. Så att jag fick kunder. Då ringde man ju. Eftersom alla de här gamla företag man jobbade på hade ju bara disintegrerats. De fanns ju inte längre. Så man kunde ringa upp kunderna. Så hej, hej. Ringer man Svenska Filminstitutet ringde jag och sa. Behöver inte ni någonting? Så här, jag gör det till en fjärdedel av priset som kostar på Razorfish. Som var svinineffektiva och hade fina lokaler i stan. Jag sitter med några punksnubbar som sitter på och har någon konstig webbyrå på Söder liksom, som heter Superknirp. Så satt jag med dem där och gjorde sidor och jobbade med jättemycket kunder och tjänade förhållandevis. Och då sa alla sig, du kan inte sitta och göra hemsidor för 25 000. Jo, jag gjorde 4 stycken den här månaden. Så det klarar man sig på. Och sen efter ett tag när jag tröttnade på det, då började jag på Furniture som var en reklambyrå. Jag hade jobbat på reklambyrå så jag tänkte att det är någonting att lära sig. Och de är ju jätteroliga Furniture. Helt annorlunda reklambyrå och håller inte på med massa så här köp det här utan de har någon sorts conscious, de är rätt schyssta liksom helt enkelt. Så där jobbade jag 2 år men jag saknade också musklerna från en webbyrå där alla tänker webb. De tänkte liksom inte på den tiden, för jag vet inte hur det är nu för det var länge sedan jag jobbade där. Men att man liksom, de tänkte inte, de kom på så här just det vi skulle ha en hemsida så där. De kom på det sista sekunden hela tiden. Och det är ju ganska teknik, det har bara blivit mer och mer teknik egentligen kan man säga. Så att, det passade mig då att börja på, så då började jag på Kruna igen som var helt enkelt gamla Razorfish som hade blivit uppköpt av norrmän och omdöpta till lite märkligt namnet Kruna. Så, som låter som en förhistorisk människa eller någonting. Men, och det var liksom... Nu är vi där liksom. Nu är vi där och jag har jobbat där 8 år enligt LinkedIn, 8 år och 7 månader eller något sånt där. Jag tänkte avsluta här med att fråga om den här punkigheten som du pratade om. Ja. För det är ju något vi har pratat om en del nu. Att kunna göra saker själv och det finns ju liksom bättre förutsättningar än någonsin att göra det. Ja, liksom. Och do it yourself. Men vad tror du om framtiden? Kommer det liksom vara så? Jag tror att det kommer vara mer kickass personer. Det kommer ju jävla mycket. Det är en ny generation som kommer. Och min generation är ju några år gammal nu. Men alltså, och de som är yngre än mig också. Men det kommer en ännu mycket nyare generation. Som jag tänker Maria Stark på Madder och sådana. Alltså sådana här kommunikatörer och sådana som bara... Som precis som Falkevik här håller på med en massa konstiga iPhones som man har kopplat ihop och använder någon sorts låg budgetprylar och bara gör jävligt balla prylar. Man bara skiter i verktygen för då man är uppfödd med det. Jag tycker fortfarande att det är lite cool med mobiltelefon så att säga. Där fan man kan ringa och vara mäktigt. Man kan gå runt med en fickan och fan vad coolt liksom. Och så man kan surfa och sådär. Jag tycker fortfarande att det är coolt. Så jag tror att det blir en helt annan utväxling med folk som dessutom drivs av andra grejer än att bara bli rika. Hela den här startup-grejen är ju kul. Jag håller på med egen startup också. Men jag menar,
det finns något cool i det, men det finns också något som är avtändande med alla de här stålarna. Man ska bara, alla ska bli miljonärer och bara köpa varsin Tesla. Och det är väl kul att man ska ha en Tesla. De är fina, det har jag inget problem med det. Jag läser en bok om Elon Musk precis nu. Jag tycker att det är en ruggigt fascinerande figur. Men att det kommer en ny generation och det är så jävla kul att se dem. De är så himla bra. Så att det, och det, att hjälpa dem att komma fram och synas mer. Hela den här kvinnoprylen nu liksom, som är, jag är ju ändå 60-talist. Jag menar, min farsa kom hem och läste tidningen och min morsa som jobbar heltid, hon fick laga mat och fixa allting. Jag har varit i tvättstugan när jag flyttade hemifrån. Det är klart att det sätter sina spår. Men nu kommer ett annat gäng som tycker fuck off. Men jag tycker också att det har blivit baklänges. Det är sämre nu än någonsin med mer höga klackar och mer porr och mer skit än någonting annat. Men det kommer också en ny knivskarp generation som kan göra saker. Många verkar rätt trötta, men de som inte är trötta är precis tvärtom. De öser på, så jag tror det blir sjukrum. Man ska inte nöja sig med, jag har alltid varit lack på saker. Och man sned, det här är dåligt, det här ska vi ändra. Och att det har inte blivit mjukare med åren, jag blir värre med åren. Jag gjorde ju till exempel en låda med... Man skulle, just det, kan du komma och visa den här lådan? Ja, för att alltså, jag är gammal science fiction-kille, så att jag tänkte att om man skulle beama, ni vet i Star Trek, när man, du vet vad det är. När man beamar så kommer man, uppstår man någon annanstans. Teleportering. För det finns ju någonting som heter sharing economy nu. Ja. Och det är ju att man ska dela allting, man ska inte äga grejer. Och då tänkte jag så här, okej, men om nästa ekonomi då skulle heta beaming economy, då försvinner Airbnb på en sekund. För då kan du och jag beama oss iväg till Australien, gå på en fest, beama oss tillbaks hit. Sen när vi försvinner på vägen, då kan man ju göra en, då kan man göra en backup. Ja, men det måste så. Man ju faktiskt. Men då, man måste ju då ha en apparat om man då beamar saker. Om man är så här, att du och jag vill checka bagels från New York på något gott, schysst ställe. Men vill sova hemma. Precis, och då har jag byggt den här apparaten. Som ser, det är bara irrelektronik det här. Det funkar ju då. Ja, för de puckade tittarna så vill jag säga att det funkar inte. Så man kan komma in här. Här har jag bara massa konstiga saker, men... Då hade jag köttfärs här i. Så jag skulle föreställa att jag skulle beama en hamster från en zooaffär i New York. Vad händer om man steppar in den i... De här lamporna kan lysa. Det är max vad som händer. Det händer ingenting annat. Men mitt problem var att vi åkte, jag och en annan kille, Martin, på jobbet. Vi skulle iväg och hålla föredrag på Next i Berlin. Så då åkte jag med den här så ner till Berlin och så landade där på flygplatsen. Och så jag har en jättekonstig case till den här, så här flight case. Och då frågade de så här, vad har du i lådan? Och då är det ju svårt att säga vad det är egentligen. Och då sa jag att ja, det är ju liksom en, har ni sett Star Trek? Och de bara, ja. Vet ni när man kan beama grejer? Så de bara, gå, jag orkar inte snacka med dig. För de såg ju också när de röntgade att det här är bara icke-fungerande prylar. Så här. Men det ser ju rätt farligt ut. Så när jag kommer med mitt skägg och så blir det farlig grej. Så detta är det då framtiden? Så det här, om vi säger att det skulle gå att beama. Och om vi sitter på jobbet och vill köpa en bagel eller en hamster från en zooaffär i New York eller Tokyo eller vad fan som helst, då måste du ha en låda och där det materialiseras. Och då är det här desktop-versionen av det. Så här kan du inte beama dina egna barn, för den är för liten. Utan den här är mer för små grejer. Liksom. Bagel. Ja, bagel och smådjur och sånt. Så, och då tänkte jag ut ett ekosystem runt det där då. Jag tänkte, då skulle man ju kunna hoppa bungee-jump utan lina. För om man backar upp folk precis innan man slår i marken, ja, så kan man... Men det är exakt bara... samma om det är en kopia. Det får vi ju se. Det är en filosofisk fråga då. Ja, och då. Men den här kopian kommer jag aldrig förstå. Den får man spränga. Och sen, alltså originalet, om man beamar så att det bara blir en kopia som sätts ihop på nästa ställe. Då måste man ju disintegrera den första snubben liksom. Alltså originalet egentligen. Exakt. Så till slut är det, men det blir ju ett och några roller, så det borde ju gå att hålla. Det är ju bara kolla en checksum tycker jag. Det borde inte vara så svårt. Och sen har man backup. Om man då försvinner, om man har en gammal backup, då kan det ju vara så att man har glömt ett halvår av sina barns uppväxt eller så. Det kan ju ha hänt någonting liksom. Så att det kan det här, hända. Det här blir något för 90-talisterna att ta ut med. Det, typ, ja, 00-talisterna. Visst, jag brukar säga att i Photoshop är det lätt att göra, så att säga, det är lätt att göra teknik i Photoshop. Alltså man kan, jag kan ju bygga hur, och jag gjorde ett helt interface hur det funkar och beama och så. Men det är svårare att bygga backendmässigt liksom. Men det kommer nog. Yes. Tack så jättemycket för intervjun. Tack själv.